Men jag är så jävla trött på att bli censurerad hela jävla tiden. Det är ju fan, det är förnedrande ju. Det är tråkigt, men nu är det vad Peter och Johan har bestämt. Så det är bara att ta skeden i vacker hand. Eller hur, Olle? Va? Mjuk profil! Jo, så får det bli. Inget prat om förändringar i äldrevården. Inget som överhuvudtaget kan föra tankarna till det som har hänt. Om det ändå kommer upp så måste vi ta fullständigt avstånd. Vi kommer att tappa. Alltså gör vi inte det. Vi kommer att tappa. Det är inget att göra åt. Men det är upp till oss att tappet blir så riktat som möjligt. Jag är inte så säker på det.